Det är alltså en V8 på 413 kubiktum, ungefär 6,8 liter, dubbla fyrportsförgasare, cirka 380 hästar. Mm. Och på den tiden när den var ny, den här bilen, så gjorde han 0-100 på ungefär 7 sekunder. Oj, oj, oj. 2,2 ton. Ja, det är inte dåligt alltså. Det är mycket plåt. Det är mycket plåt och mycket ljud. Ja, det är det. Men det är inte så mycket ljudisolering. Den går ganska tyst ändå, ja, faktiskt. Nej, inte så mycket faktiskt. Nej. Ser du huvudet här? Nej, inte här finns det igen. Det fanns isolering att köpa till, som vi ser hålen här. Men det har jag inte brytt mig om. Man kör inte så fort med de här längre. Nej, jag kör inte så fort. Man bör ju bränna ut dem ibland och så sotar de igen. Så att man ska trampa på lite då och då. Det ska man göra. Får hälla i etanol? Ja, just det. Får göra det. Ja. Ja, vad kul. Vi kanske ska fälla igen huven så får vi se hur den ser ut här lite längre ifrån. Som sagt, det var en vacker skapelse. Ja, det var ju kul att få reda på lite om den här speciella modellen. Det finns ju inte så många utav den här, vad jag kan förstå. Inte just 62, det finns inte så många kvar här i Sverige, nej. Vad vi ser? Ja, det är alltså mellan 1960 och 62 så hade Chrysler, bättre så, hade Chrysler en instrumentering som kallas för elektroluminescens. Och den tekniken bygger på att 12 volt likspänning omvandlas till 200 volt växelspänning som ligger på instrumenteringen. Och det är inga glödlampor, utan det är ungefär samma teknik som kondensatorer. Det är olika skikt som laddas upp och så glöder de. En grönskimrande färg, och nålarna på visarna är röda. Och hela instrumenteringen är väldigt speciell, för att som sagt det är 200 volts växelspänning, och trådarna som sitter under själva instrumentgloben är väldigt tunna, och det är i princip omöjligt att löda dem, utan man måste använda speciell lim som leder ström om man ska reparera dem. Det är en väldigt besvärlig procedur. Ser lite mer knappar här också. Ja, till vänster ser man tryckknappsautomaten, under är det blinkersspaken, och till höger är det ventilationen, och ovanpå ventilationen sitter en så kallad mirrormatic backspegel, alltså den backspegeln som bländar av automatiskt. Inuti backspegeln sitter en liten miniatyrrörförstärkare och en fotocell. Så kan man ställa avståndet med en potentiometer under, så att vid vilket avstånd som backspegeln ska blända av när bakomvarande bil kommer upp. Och så radio förstås. Ja, radion är också samma typ av knappar, och det är en så kallad golden touch radio med 7 knappar. Den är självsökande. Det sitter en extra knapp på golvet, men givetvis är det en AM-radio, så att den fungerar inte så det är jättebra här i Sverige. Vi har inte några AM-stationer kvar. Och så har vi läderinredning då förstås. Ja, det är röd skinklädsel orört från 1962 faktiskt. Hela inredningen. Vi tar och filmar lite bak här kanske. Så hur den ser ut. Och måtten och data på bilen kanske? Ja, den är 5,25 lång och 2,01 bred. Den väger 2,2 ton. Den har en V8 på 413 kubiktum. Det är 6,7 liter. 380 hästar, dubbla fyrportsförgasare. Bilen är såld nu till en tandläkare i Schweiz 1962 som heter Rudolf Rickli. Och togs in till Sverige 1975 av Sven-Erik Bergendahl, även kallad Svempa. Så den här bilen har aldrig rullat till Amerika, utan den såldes direkt nu till Schweiz. Men fast den är tillverkad i Detroit 10 maj 1962. Väldigt sent på året.